want the sun without the rain. I'm beginning to believe it's possible to have someone like you without the pain. When I wake up tomorrow, will you still be here? I promise I'll never ever ask for more. But when it comes to sweetness, baby, I'm insatiable. I'm like a kid in a candy store. You know what they say. Hej och välkomna till en ny video. Ja, i den här videon kanske ni redan ser på titeln vad jag ska göra. Jag ska köpa ett nytt djur och det är leopardgeckos. Och jag handlade de här två jättefina, en hona och en hane. Och den ena hade ganska långt namn, han var typ en Max Snow och den andra var lite vanligare. Sen inhandlade jag bara lite vattenskålar och sånt. Och växterna ska jag faktiskt komma tillbaka och köpa sen för att göra ett lite finare terrarie, för det här är tillfälligt som sagt. Och jag vet, jag använder sand, men han som sa att, alltså han som jobbade där hade haft typ 600 ödlor och han har aldrig problem med sand och sa att det var en myt. Så att jag litar på han nu och jag ska försöka hitta den här substraten som heter Echo Earth och den, ja, den är ju helt 100% naturlig. Jag bara lägger in mina små gömställen och vattenskål och som sagt det här är ett tillfälligt terrarie så att det kommer ju ändras om lite grann. Som att de här glasslådorna som jag har som fukt gömställen nu, de kommer ju liksom att, ja, de kommer ju bytas ut. Men det här är mitt tillfälliga terrarie för att de måste liksom ha någonstans att bo, de vill ju inte bo i en liten plastlåda, det är lite hemskt. Och det här är då honan och hon är jättefin. Och hon heter Mango. Så jag försöker bara släppa ut henne, alltså ganska lugnt, för att jag vill inte stressa henne för hon har liksom åkt bil. Hon fick ändå stå lite och lugna ner sig, men ja, jag vet inte. Hon kanske är lite stressad för det är ganska nytt. Så de ska få utforska och jag ska inte störa dem sen. Och sen så, ja. Nu släpper jag ut den andra och det är Prince heter han och han är en kille då, så ja, jag vet inte, jag tror han har ömsat lite på sina tår så jag kanske ska hjälpa att få bort det där sen. Men så här ser det i alla fall ut och jag är jättenöjd med hur det tillfället ser ut nu. Tack så mycket för att ni tittade, hej då!